Välkomna till den här lite konstiga vloggen kan man säga. Det är söndag idag och egentligen skulle jag och familjen åka till Ytterby, till Harestad, för att överraska en tjej som så gärna vill rida ihop med Hailey och Shaggy. Men Chloe har blivit sjuk. Hon är jättehostig och jättedålig, så hon kunde inte åka med. Och Robin är ju den som har transportkörkort, så att jag och Hailey får åka själva. Men vi har lovat att komma ut och rida med henne en annan dag, för vi bor väldigt nära. Eller vi har inte lovat henne, men för det här är en överraskning till henne. Men vi ska nu in och köpa en present. Överraskning! Woohoo! Men vi har ju faktiskt gått in och köpa en liten present. Och så har vi med oss ett litet kort. Eller ett litet autografkort. Yes. Till Emma som då har fyllt 11 år. Så stort grattis Emma om ni ser det här. Nu ska vi in på Max och köpa en present till dig. Som jag tror du kommer tycka om. Kör då! Jag kommer tycka om det. Ja, kolla om det är någonting som är hästvänligt då. Ja, typ My Little Pony eller något sånt. Kanske. Nu har hon fyllt 11 år, så får man kolla vad man vill ha när man är 11 år bara. Ja, typ lite stora My Little Pony typ. Hon har ju en häst. Precis. Hailey? Jag har väl den här. Stora ridskoleboken? Ja. För att du har ju den, och du älskar ju den boken. Ja. Så den blir perfekt. Hon gillar väl den också. När hon gillar hästar liksom. Så nu får vi överraska den och springa till kassan nu då. Den var också fin. Den är lång. Ja, men nu går vi till kassan. Är du taggad älskling? Ja. Nu är vi på väg ut mot Ytterby. Ja. Till Harestad, som den här tjejen bor. Jag tycker det blir väldigt kul att överraska henne också, att vi får lov att göra detta. Och väldigt kul att få faktiskt överraska någon som följer oss. Ja. Jag tycker det känns så fel att säga fans, för att ni är ju faktiskt... våra följare. Ja, det låter lite så här. Ja, men vi har fans. Det låter lite såhär nästan lite... Nej, jag vet inte. Jag tycker det låter mycket trevligare att man såhär bara, nej men... De tycker om det vi gör och vi tycker förmodligen om det som ni gör. Tror jag, men vi är framme om 9 minuter. Min telefon dog, så jag fick väldigt... För jag behövde ju ha adressen till dit vi ska. Så därför blev det lite försenat. Men nu är vi i alla fall på väg. Och det är jätteskönt. Visst tycker du om sin tröja? De ser inte den, men de såg den förut. Den är jättefin, den blåa. Ja, kanske ser lite blå. Ljusblå. Ljusblå. Nu ska vi svänga här, vänster här framme. Vänster. Vi ska svänga i vänster. Vilken är vänster då? Backen. Bra. Och det är höger. Höger, vänster. Vilken sa du var vänster? Det hållet. Ja. Åt gräset. Ja, det stämmer. Jag fick gärna tänka efter, jag blev gärna lite osäker. Så Halo, nu är vi framme! Ja. Undrar vart det är som vi kan parkera då? Ställa oss... Jag blir lite nervös, hur känner du? Jag ska bli kul. Ja. Oj, hur långt hästar. Fram vi ska köra? Vi får nästan fråga det. De har 3 hästar. Hey bro, don't you look at that. I said, my friend, what you looking at? I think she is something for me. Excuse me, miss, it's my first time here. Maybe you could show me out of here. I think she got something in me. So please forgive my rudeness if I'm tripping over your time, but you look so amazing. And we can be so much more than who we are, so much more than who we are. We can, we can. And knee deep in while the world just falls apart, have to rise above it all. We can, we can. Got me saying, hey, you marry me, 2 kids and a house and live happily. I think we are so meant to be. But she says, wait, you forgot something. Every good thing comes to an end. At least it always happened to me. I'm telling you this now. You don't need to worry, 'cause I got this all down. And we'll get on together. And we
Gör det inte ont, Hailey? Nej. Var det roligt nu då? Och överraska tjejen? Vi måste ju åka dit igen. Gud, vad trevliga de var. Ska jag hjälpa dig eller? Kan de bära mig? Nej, jag kan inte det. Men Hailey, varför har du kommit med en present då? Fick du den? Mm. Det var ju jättefint i schabraket. På mig. Ska du ha lite Shaggy? Ja. Men vi får ta och åka... Min älskling ska på det, säger detta. Din älskling, ja. Men vi får ta och packa in Shaggy någon dag och så åka ut till dem och rida med dem. Ja. Det hade varit jättetrevligt. Shaggy är galen. Och är det? Fast han är väl inte galen, han är ju så snäll. Förra gången jag läste, han var jättesnäll. Ja. Men du, vi ska ju gå in nu, vår sjuka familj, och mysa lite. Ja. Men glöm inte, tumma upp, kommentera och prenumerera. Fast vi ska inte avsluta nu, jag tänkte jag måste ändå hinta om det lite. Hej, godingar. Hej. Hur mår ni? Ja, mår bra, men Chloe... Hon är lite rasslig alltså. Ja, Vi vet ju inte ifall hon är magsjuk eller om hon bara är hostig. Hostig är lite grann. Ja, mest slem. Mest. Men får en mys eftermiddag nu då. Ni har käkat varsin glass nu i alla fall. Är det gott? Mer glass. Vill du ha mer glass? Ta det sen då. Vila magen lite nu. Får du faktiskt vila magen lite. Ta det bara lite lugnt. Jag har lilla bultroll. Lilla långhår. Vi sjunger tillsammans då. Bä, vita lamm. Har du någon dig. Lilla snigel, akta dig, akta dig, akta dig. Lilla snigel, akta dig, annars tar jag dig. Aj! Bä, bä, vita lamm, har du nått lullullull? Ja, kära barn, jag har säcken full lullull. Hellas rock och far, och söndags kjol åt mor. Och två par strumpor åt lilla, lilla Chloe. Och sjunga. När trollmor har lagt sina 11 små troll. Nej, akta dig. Gillar du snigen? Ha. Lululu då, jag är dem. Lululu, jag är dem. Lululu då, vad duktig du är. Chloe! Chloe! Pappa! Pappa! Hailey! Hailey, mamma! Mamma! Och Toi! Toi! Coco! Toi! Är det Coco? Toi! Kan du ge puss? Hej då! Hej då! Krama! Krama! Hej då! Chloe? Du är en sån stjärna, va? Kan du komma och visa dina coola glasögon? Hej, cooling. På med brillorna. Ska du ta på dig glasögonen, får vi se. Lägg undan den, Hailey. Lägg undan den, så är det snäll. Ja, den är ur. Chewy, kan du komma och kolla här i spegeln? Fe-check-ni. Vad sa du? Chewy, sitter du på bordet? Är det mysigt? Stänger du av ljudet? Hans Brothers. Stänger du av? Stänger du av?
Är du en liten gullgroda? Mamma, pappa. Mamma! Ska du gå ner? Vi måste smörja in dig för du är torr. You down, and I know that I was not always around. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more, like giving you the things you asked before. And I know I was wrong. What I try to tell you with my song, tell you with my song. What if I said I'm sorry? What if I'd make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I'll ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? I know that I've done so many things that let you down, but I hope that you give me one more chance to make you mine. When I close my eyes, you know that you're the only thing I see, and it makes me cry to think that you are no longer with me. Hejsan, hejsan, tjej. Hej. Hur mår du? Jag är väldigt trött. Lång dag. Lång dag? Mm. Mår du käkig? Bra. Jag gillar käkig ut och red för nu kväll. Gick det bra då? Mm, det är bra. Nu ska vi klippa film. Mm. Den ska komma på morgon bitti. Lite för sent egentligen. Ja, det kan man. Klockan är 20:11. Och nu hoppar Ekoberg. Nej, snart gör han det. Kolla på finalen av världskuppen. Spännande. Tills imorgon. Ha en bra kväll. Puss på er. Hejdå. Tusen tack för att ni har kollat på det här klippet. Glöm inte tumma upp, kommentera och prenumerera. Så missar ni ingenting. Ha en jättefin dag. Hejdå.